Det är många som undrar hur jag egentligen gör när jag bygger upp en låt, när jag producerar musik. Så jag tänkte jag skulle förklara det lite grann. Ni som är intresserade, hur gör jag en låt? Om det är en cover jag vill göra, så ser jag naturligtvis till att lyssna på låten. Jag brukar ofta dra ner filen som en WAV-fil eller MP3-fil på datorn. Och efter det drar jag in filen i ett projekt i Cubase, där jag redan har förberett en ljudbank som jag tror passar låten. Väl inne i Cubase så har jag möjlighet att spela till låten med mina olika digitala instrument. Då får jag också en tydligare bild på hur alla olika instrument i låten är uppbyggda och jag får även inspiration och på hur jag själv kan bygga upp låten. Att sedan väl sätta igång är det svåraste av allt. En konstnär avskyr den tomma duken eftersom det ofta inte finns någonting att ändra på då. Jag börjar med att sätta tempot på sången. Jag testar och ändrar tempot i programmets metronom samtidigt som jag lyssnar på originalet. 140, nej. Lite snabbare. 150 kanske. Like 150, inte 150, nästan lite snabbare. Vi provar 152. Jag försöker komma så nära originalets tempo som möjligt. Nu har jag gjort mig bekant med låten och har satt ett tempo på den och sätter nu igång med att spela in. Jag börjar ofta med att spela in det som är den drivande kraften i låten. I detta fallet är alltid låten väldigt viktigt, men elgitarren är ändå den som sticker ut här. Jag vill ändå oftast starta med trummorna i en tagning för att få en rytm att spela till. Ibland när det skär sig stoppar jag och kan börja om vartifrån låten jag vill. När jag har en slaskversion av trummorna kan jag gå in mer detaljerat på varje tonslag som jag har spelat in och ändra efter precis hur jag vill ha det. Jag har även en snabbknapp som kallas för Quantize där alla toner hamnar exakt på den takt den ska hamna. Detta är en väldig fördel med att göra det jag gör digitalt. Att allting blir tajt. Förutom när jag spelar in vanlig gitarr då, som jag måste göra väldigt, väldigt finslipat. Jag lämnar trummorna där så länge och väljer att spela in gitarr som jag kan bygga resten av musiken ifrån. Men precis innan det vill jag lägga en liten nyans av piano på hela låten. Bara för att kunna höra om gitarren stämmer med pianot.
så blir det inte gitarren falsk i förhållande till resten av musiken. Det är lätt, har hänt, nämligen hänt förut. Det blir fel många gånger under inspelningens gång och jag får ofta ta om från olika delar av låten. Till slut har jag en hyfsad version av elgitarren och väljer att lägga på digital bas. Äsch! Den tar vi om. Där. Dun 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 dun. Ah, så ska det vara. Nu när basen kommer in börjar låten få ett sväng. Nu lägger jag på en förbättrad version av pianot, som jag personligen tycker är bland de svåraste instrumenten att lägga. Pianot innehåller så otroligt mycket nyanseringar i musiken. Och exakt rätt toner med exakt rätt känsla behöver spelas på hela låten. Här har jag till stor fördel att kunna gå tillbaka och lyssna på originalet direkt i Cubase. För på så sätt smälter alla samman och blir ett helt ljuvligt paket. Många timmars arbete av finslipningar, omtagningar har lagts på pianot innan jag blev nöjd. Bas, diskant och effekter har justerats efter det som passar helheten i låten. Som sagt, ju mer instrument som växer fram, desto lättare är det att höra vad som behöver ändras eller vad som behöver läggas till. När jag lägger på effekter på varje instrument vill jag inte överdriva. Jag lägger bara på lite grann för att få essens i det. Men jag vill inte förstöra den naturliga klangen i varje instrument. På pianot har jag lite reverb, det vill säga eko. På gitarren lägger jag lite reverb och equalizer, det vill säga kontrollerar frekvenser, höjer och sänker. Nu är jag redo att lägga på sång. Allt är inte inspelat på en tagning, utan jag tar som vanligt om och om igen i flera olika delar av låten. My oh my, I feel my temperature rising. It says lift me higher, like a sweet song of a choir. You light my morning sky with burning love. Help me and flame me, I must be 109. Woo! Jätteskoj det här. Det krävs väldigt mycket finslipning. Alltså man tränar sin sång och sin sångteknik väldigt bra på olika sätt. Genom att höra sig själv väldigt bra och genom att ta om varje fras flera tagningar. För då märker man vad det är som funkar i sin egen röst när man spelar in sång. Så det här, att sitta och göra så här som jag gör hemma, med, det är fantastiskt. Så det är, jag skulle vilja säga att det är faktiskt när jag lägger på sång i min musik som jag lär mig som mest musikaliskt. Jag lägger även på lite Hammondorgel efteråt för att göra det hela mer rivigt och musikaliskt och rockigt. You're gonna set me on fire. My brain is flaming. I don't know which way to go. Your kisses lift me higher. Like a sweet song of the choir. You light my morning sky with burning love. Under hela detta projektets gång finslipar jag toner, inspelningar och alla delar av låten, tills jag känner att jag är nöjd. Även några delar av gitarren behöver göras om, och då måste jag se till att spelas in på nytt.
Help me, I'm flaming, I must be 109. Woo! Oh, I'm burn, burn, burning, nothing can cool me down. I might turn into smoke, but I feel fine. 'Cause your kisses lift me higher, like a sweet song of a choir. Och efter det, mellan 10 till 20 timmar, har jag en bra produktion som jag kan vara stolt över. Burning love. Och det är så, mina vänner, jag gör en låt. Ha det bra.